Jag var i början, jag vill början från nämnden, jag tar förresten alla ver, och det är så galet. Men vi har en som heter Even, han sitter här, han har för lån, han har loknen och loargar och kolla nämnderna vid i första. Så man kan lita där på som bussar. Nå, men det här färden, han här som ett annan. Vi kom igång till sin oljefärden någon. Det hände som så längt annan över en pinkelutla känning. Och vi hade verkligen över i Nötjösåen. Och här var längre normen allt här från Saka Petroleum börjar. Och tar klockan blir 12 eller 18 i 8 för att ta kärvet att kvälta minst det. Och vi får aldrig gång Gudmoen. Och här var han själv, Terje Hagevang, Torsten Sandnes. Och tar för alltid i stoven, omslag på klaver och omkring sjunken. Och Torsten Sandnes, jag vill säga att det var köksspår i köken. Så ser han med tidsda stående själva ett oljefält och visste jag på det. Och det var det första husskapet. Så Jack, hette en ivalest ver om var vi tjejer av 5 alltid. Vad ska vi se? Så. Och så kommer sin långa sajten, så kommer Wilhelm och Peter Even och Gunnar som är till munnen akvalten och säger vi man förstår att oljefält, så han till fint. Men här man klär en som kunde föra runt och skaffa pengar. Vi ska inte ska erkänna.